Välkommen till den här inspelningen. Jag heter Gunilla Rudander och jobbar på IBM SPSS. Jag ska visa hur man slår ihop två stycken datafiler i Statistics-programmet. Det här är de två filer jag vill slå ihop. Och den ena filen innehåller 6 individer. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och vi har uppgifter om kön och ålder. Den andra datafilen innehåller lika många individer, men vi ser att det inte riktigt stämmer med ID-nummer. Vi ser att vi saknar individ 3, men vi har individ 7 som inte finns i den första filen. I den filen som vi har här som nummer 2 har vi även attityder. Dessutom har jag lagt till en identisk variabel som heter ID2, som är likadan som ID. Gemensamt för de här två filerna är en nyckelvariabel och det är ID. De döps på samma sätt. Jag vill nämligen att den ska koppla ihop dessa två filer så att den hittar individ 1 i båda filerna. Viktigt är att filerna är sorterade i ordning. Samma ordning i båda filerna. Det som då inte matchar ihop, det är individ 3 i den första filen och individ 7 i den andra filen. Men det är inga problem. Det kommer programmet hantera. Då ska jag gå över till programmet och visa mina två filer som jag har. Den första filen, som jag kallat för fil A, ser ut på det här sättet. Och fil B ser ut så där. Jag bestämmer mig för att utgå från en fil. Och nu bestämmer jag mig att utgå från fil A. Ofta brukar jag välja den filen som jag har flest individer på eller flest variabler på. Sen går jag till menyvalet Data. Och där hittar jag ett kommando som heter Merge File. Och sen gäller det att välja rätt. Add Cases är när man vill lägga till fler individer. Men så är det inte här. Jag vill koppla på varje individ och lägga på fler variabler. Så jag väljer Add Variables. Nu har ju jag båda filerna öppna. Det är därför jag kan se fil B här. Hade jag inte fil B öppen, ja då hade jag varit tvungen att klicka på en external SPSS Statistics Data File. Men nu kan jag klicka direkt på fil B och välja Continue. Då får vi upp en ny ruta. Och jag ser att i mitt nya aktiva dataset till höger här så har jag dessa variabler ID, kön, ålder, attityd och ID2. Jag ser att det är en stjärna efter vissa variabler och plustecken efter andra. Det förklaras längst ner här. Stjärna är det om vi har hämtat variabeln ifrån den datafil som är aktiv, det vill säga den vi ser framför oss. Ett plustecken är det från den andra datafilen. Sen har vi en variabel som har hamnat i Excluded Variables. Här hamnar alla de variabler som har samma namn som den andra filens variabler. Det här är väldigt bra då ser jag att ID, det ska vara så på det här sättet. ID har samma namn i båda filerna och det är bra för det ska vara min nyckelvariabel. Så jag klickar på Matcha individer utifrån nyckelvariabeln. Och eftersom den här nu ID är markerad så kan jag klicka direkt på pilen. Då hoppar den över till Key Variables. Och då försvinner även ID från min ruta som jag hade ovanför här. Sen väljer jag om det ska vara Both Files, Provide Cases eller Non-Active eller Active Dataset. Jag brukar ta som vana att ta den första kryssade i den. Och sen när jag är klar klickar jag på OK. Jag kommer alltid få en varning. Och varningen säger att om jag inte har sorterat filerna, båda filerna, utifrån nyckelvariabeln så kommer jag misslyckas. Och här har vi mitt resultat. Då ser jag att vi har fått en matchning på individ nummer 1. För den individen fanns i båda filerna och då har vi fått kön, ålder och attityd. Vi har också fått en matchning på individ nummer 2. Men vi har inte fått någon matchning på 3:an. Men som tur var så behåller vi ändå individen, för det har jag valt. Däremot så saknas information om attityd eftersom vi inte hade den informationen i fil B. Individ 4 och 5
och 6 finns också matchade. Men individ 7 finns endast i fil B. Det är därför vi saknar information om kön och ålder. Så, sammanfattningsvis. Det gäller att ni har en gemensam nyckelvariabel, det som kallas för key variable, i båda filerna. Och de ska vara öppna på samma sätt. Den här nyckelvariabeln ska vara sorterad på exakt samma sätt i båda filerna. Ett litet tips är att ni dubblerar nyckelvariabeln om ni vill ha lite kontroll vad som händer. Då kan ni se det enklare. Och kommandot som ni använder er av är data, merge file, add variables. Och det viktiga sen är att ni avslutar hela med att spara den nya filen med ett nytt filnamn. För eftersom jag nu utgick från fil A så är det det namnet som gäller om jag nu sparar. Och då kan jag ju förstöra min ursprungliga fil. Det här är ett väldigt viktigt kommando som jag faktiskt kommer att avsluta med nu. Det vill säga det som då heter fil A är ju väldigt dumt att ha samma namn igen. Så därför måste jag alltid avsluta med att välja save as. Och så hittar jag på ett bra namn, till exempel fil A och B.sav. Och så klickar man på save sen. Så spara med ett nytt filnamn. Så jag säger lycka till och vill ni ha fler tips och idéer så gå in på Cognos-bloggen och håll utkik efter andra inspelningar, andra tips.